Vi ska ha presenningsmeddelande. Vi ska prata om lite grejer som är så viktiga. Vapenhandlaren ska vi prata om. Det är nyaste film just nu. Och den ska delta i filmen, men det ska vi prata om sen. Det handlar om en vapenhandlare. En ganska så illegal vapenhandlare. Ja, fruktansvärt illegal. Och jävligt skum. Med lös mustasch. Med lös mustasch. Och det handlar ju då om att det är någon som ska handla vapen och sån här snubben då. Mm. Och så går det inte helt som du har tänkt. Mm. Då har vi ett litet klipp att visa er. Alldeles strax som börjar nu. Kommer här. Han har fan lös mustasch. Och där var det klippet slut. Nu känner ni att, oj, vilken bra film. Den vill jag se. Vad mer? Vi spelade in den för kanske 3 veckor sedan. Ja, det, vi var fast en ganska många som jobbade den här filmen. Det var ju... Hur har vi nu? Var med... 8 stycken var vi. Ja. Vi hade aldrig varit så mycket folk på en film, liksom. Mycket större teknisk utrustning. Fördel, liksom. Ja. Vi har liksom använt mikrofoner och grejer och bättre kamera. Mikrofonbom. Track Dolly. Tack till Eskil Pesky Studios. Mm. Den var jäkligt bra. Fina grejer. Ja. Och kameran, skitbra kamera. Tack till Lärarnas Filmförbund. Och tack, fruktansvärt stort tack till Nobel. Som vi fick låna en riktigt fin lokal av. Det var helt perfekt, va? Det var jag och Erik. Det var vi som skrev manuset. Och det är jag som har regisserat den. Och det är jag som har filmat den. Och det är jag som har klippt den. Det är Erik som har du kan berätta om... Ja, det jag har fixat, det är väl möjligtvis kostymer då, lite grann, och sen spelar jag i huvudrollen egentligen, eller huvudrollen. Ja. Själva vapenhandlaren. Ja. Och det är liksom, om man kollar lite så, då är det att Eriks roller är ju alltid någon konstig anledning, jävligt... Suspekta. Onda på något sätt, liksom. Blodiga jävlar. Kallblodiga, ja. Första filmen, Das Monsterhund. Då är Erik liksom, han är ondare då, men lite i alla fall han tar en kolabuck så. Ja, men den förresten, Das Monsterhund är en film jag aldrig kommer få se. Ja, och de som har sett den vill inte se den igen, så att det spelar liksom ingen roll. Den, första filmen vi gjorde. Den har Erik här borta, så jag går och hämtar den. I en typ av beta-version. Ja, vi kan ju prata lite. Här är Das Monsterhund, Indas Park som... Som egentligen originaltiteln är, jag tror att vi döpte om den till bara Das Monsterhund. Ja, för vi kände att det har inte så jävla mycket med det. Det är alltså någon typ av dålig tyska för monsterhunden. Ja, inte monsterjakt utan... Vi skrev alltså Das Monsterhund med DT på slutet. Ja, det var fel. Det lät tyskt. liksom. Men de flesta trodde att vi mer Das Monsterhund. Liksom blir... Jakt liksom. Ja. Monsterjakt. Det var så. De som hade fel, inte vi. Det är bara Erik som har den. Det finns 2 kopior i hela världen. Eller 4 tror jag det. Rudskolan har 2 stycken och de kommer man ju aldrig att få se. Nej, då, jag tror inte de vet om de har. Nej, det tror inte jag heller. Det kanske ligger i någon halv och ser. Och sen har Erik en, och det är en beta-version. Och det är parkversionen liksom. Mm. Bara min pappa än faktiskt. Om ni har sett den här, då är ni liksom hardcore fans. Ja, absolut. Då gillar vi väl. Mål med i studio. Ja, nu tar vi någon ring här. Nej. Det Erik nu sa, det kan vi heller inte vara. Det kommer aldrig höras. Det tar jag bort. Det är ganska kul då. Ja, alltså, vad har du pratat om? Vilka som är med i filmen pratar du om? Ja, jag och det Erik var på en annan. Det är vi som är liksom the main producers. Ja, precis. Så då har vi Torbjörn A.V. och Skorup. Han spelar Kenneth. Vi har Oskar Jan Högfeldt. Som spelar en huvudroll. Ja, Gunnar spelar han. Liam Lederman och Emil Hussein som spelar... biroller. Det är så vi säger inte mer så. Och så har vi Joakim Karlsson. Som... Ja, det är fruktansvärt stora ansvaret som mikrofonhållare. Ja, precis. Mikrofon. Sen Johannes Schmidt kom och hjälpte till också. Och det var jävligt bra. Ja, han hjälpte till. Jävla spoiler! Det var inte bort. Det där som Erik sa nyss, det tog bort. Det kommer ju aldrig ske till vad han sa liksom. För det var klippt bort. Så Johannes Schmidt var med och hjälpte till rätt mycket. Det här är min kola. Ja. Här är Plugin Studios. Så det var vi 8 som jobbade på filmen så. Det finns roliga bilder från produktionen på hemsidan. Ja, eller Facebook-sidan. Du va? Ja, just det. Ja, vi har ju fan ingen hemsida så det är kul. Det är för mycket arbete med det. Ja, precis. I alla fall. Fan, ska vi prata om det då? Lite med inspelningen liksom. Ja, men det vi tyckte var ju att det här var liksom en mycket seriösare satsning mot alla andra filmer innan. Som egentligen bara har varit liksom räck och så kör vi. Ja. Och så blir det blir. Mm. Här har vi liksom haft ett schysst manus, genomtänkt manus. Massvis med mer teknik, teknisk utrustning. Ja, och bra skådespelare vi har haft med.
Det var helt jävla perfekt. Fan också. Jag tar av den skiten. Mm. Eller skit, men jag lägger den där. Vad mer? Vad tyckte du var om min spelning? Vi tyckte att det var bra. Det kändes bra. Det kändes bra. Och vi filmade ju hela filmen på alltså 5 timmar eller något. Jag hade 7 timmar på oss totalt så. Mm. Och då är jag liksom... Vi filmade kanske 5 timmar och sen så hade vi 7 timmar på oss då. Där vi hade tvungna kostymer och få på oss och sen liksom sätta i ordning scenen. Ja, som jag blev scenen, och sånt. Vi såg en massa bord och grejer. Så det blev lite stress på slutet, men... Men vi hanterade det ganska bra. Ja. Och jag har känt såhär, alla andra filmer vi har gjort, då har jag nästan varit såhär att man... Jag har liksom tänkt att ja, fan vad filmar vi inte där? Liksom, den scenen borde vi ha tagit såhär mm. alltså. Men så kände inte jag man här, det kändes som att liksom, vi satte varenda. Ja, jag tänkte vi skulle gå över till filmörnen då. Ja, fan, det kan vi göra. Mm. Den här filmen, Vapenhandlaren, kommer jag alltså delta med i filmörnen. Tysk erotik, förresten. Vapenhandlaren kan innehålla spår av tysk erotik. Ja. Och det känner jag så. Ja. Ja. Den kan ni få köpa för 100 miljoner om ni vill det. Ja. För övrigt så vet vi faktiskt inte vad som är på det här bandet. Nej, filmörnen. Exakt. Filmörnen är världens största filmtävling. Kortfilmtävling. Mm. Max 15 minuter. Och den har vi tänkt att vinna. Det var ju det satsningen var då. Vi tänkte att vi måste göra en film till filmen. Ja, ja, men, så det var det vi var till. Tänkte vi, är det något med någon buss eller någonting? Jag vet fan, det spårade ur lite där. Det var inte så bra egentligen, tror jag. Nej. Så vi tänkte, är det något med vapen? Det är förresten en annan grej. Vi har sidospår. Det var Johannes Schmidt, han sa så här. Fan, alla era filmer handlar om vapen. Det är alltid vapen involverat. Och det kan jag fan hålla med om, alltså. Jo, absolut. Det måste vara... Det måste fan vara enda film jag har gjort förutom Mitt i rusen så är det möjligt. Ja, men den har ju explosioner. Ja, den explosioner så det gills. Det är typ. Och så här, då sa han så här, ja men det här måste ju vara liksom toppen. Det här måste vara klimaxet av den filmen som handlar om vapenfilmer liksom. Så att efter det här då kommer vi bara göra liksom tråkiga dialogfilmer. Eller inte. Vi kommer nog fortsätta göra med vapen och så. Åter till filmen. Filmaren. 3 oktober. Arenan. Karlsbiblioteket. Karlsbiblioteket, just där. Klockan. Alltså, kolla här. Filmörnen, det är typ 60 kortfilmer eller någonting. Och grejen är att det är uppdelat i pass så. Och vi är pass 4 kanske. Nej, jag har faktiskt ingen koll på det där. Det är i alla fall 15.45 till 17.00. Liksom mellan 15.45 till 17.00, då visas Vapenhandlaren. När vi ändå pratar om Filmörnen så har vi deltagit med 3 filmer. Vapenhandlaren. The French Bastard. Det är ett självmordskök jag har gjort. Det är mest ett effektsätt. Så det är ingen riktig film egentligen, men... Inte vet jag. Nej. Jag kanske är spännande. Vår älskade regissör här har även bestämt sig för att gå in på lite musikaliska. Förresten, Vapenhandlaren, när den kommer ut på YouTube, den kommer först upp efter filmmörnen. För att då tänker vi att men då kommer ni att kolla på den liksom innan. För ni vill se den, ni vill stilla ett Brutus abstinens. Det blir lite som en biopremiär. Ja, liksom. Biopremiär som visas en gång. Vi kommer förresten också filma hela filmen så här, mellan de olika pauserna. Ja. Säger jag. Så att ni som inte kan ha möjlighet att komma hit och kan hänga med ändå. Fast om ni inte ska komma dit, det ska vara en jäkla bra ursäkt. Det ska typ vara att... Att ni ska åka till månen eller något sånt där liksom. Ja, något coolt liksom. Typ rädda världen och så här. Det ska vara ganska seriösa grejer för att... Tyvärr bara att din moster kom på besök. Det gills inte, kan vi säga i alla fall. Då kan du hamna som här i. Ja. Det kanske finns vissa som inte gillar det. Det känns jag obekvämt att prata med en kamera. Jag känner lite obekvämt där faktiskt. Ja. Ja.